Hej på er och välkomna till min lilla DIY-stuga. Nej, men skämt åsido. Idag så ska vi helt enkelt måla. Jag är så taggad. För att ni vet ju att jag har ju en väldigt färgglad stil. Och i hemmet gillar jag också att ha färg. Men en sak som är lite jobbig är att det är inte helt lätt att hitta liksom färgglada inredningssaker i butik, för att det är väl inte riktigt det som trendar generellt liksom. Så mitt tips, det är ju att måla om saker, och det har jag gjort väldigt mycket. Exempelvis jag har målat om en spegel och målat om krukor, och jag tycker verkligen att det är så kul att man kan verkligen ge liv till någonting och helt ändra om dens utseende. Så det är det vi ska göra idag. Vi ska måla om lite olika vaser och krukor. Så jag har två stycken snäckvaser och sen så en vas som typ ser ut som en regnbåge, och sen två stycken små krukor som jag har blommor i som vi ska måla om. Och det här ska bli så himla kul, så att jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång. Framför mig har jag lite olika färger. De här är ifrån Pebeo. Jag beställde de här via Panduro. Så att vi har en gul, vit, blå, rosa och grön. Och de här små krukorna tänker jag att jag ska måla en i gul och en i rosa. Och här kommer jag inte blanda ut färgerna, utan jag vill ha dem liksom väldigt bam liksom. Medans på vaserna så kommer jag sen blanda ut till pastellfärger istället. Jag har min pensel, jag har en sån här där man lägger färg i. Också från Panduro. Jag har inte använt just den här färgen tidigare. Jag är inte helt säker om jag har beställt rätt typ av färg. Men ja, vi får väl prova och se vad som händer. Nu blev jag lite tveksam här. Jag blev så här jättetveksam nu. För att det stod typ någonting med att man ska lägga den i ugnen, och det känns ju väldigt fel. Det här är varför man ska egentligen be någon om hjälp i butiken. Men vi får se vad som händer. Jag tror jag kommer att behöva göra flera lager, känner jag. Men det är inte hela världen. De här vaserna är ju egentligen, alltså, billiga liksom. Vad kunde de kosta? Typ 20 kronor styck. Liksom. Så det är bara att köpa en ny om jag helt förstör den. Positive vibes only. Så, nu har jag målat den. Jag är så himla osäker på om jag har en bra färg eller inte. Jag tror att jag har köpt fel. Jag måste nästan googla. Nu är jag på väg till Panduro för att jag blev så osäker och jag vill inte förstöra mina vaser och så. Så nu ska jag åka och rådfråga dem vad för färg jag behöver. Mitt lilla projekt. Måla vaser, sa de. Det blir enkelt, sa de. That's a lie. Jag hade fel färg. Lätt hänt. Det är ju verkligen en djungel det där. Alltså jag är inte liksom, jag har ingen koll på liksom sånt. Jag vill bara måla mina vaser, okej. Okay. Men jag är så taggad nu och drar igång. Igen. Take two! Kära någon, hörni. Vad ska jag göra av alla de här färgerna nu? Haul! Vilket äventyr vi har, hörni. Jag har köpt penslar och massa färger. Vi har en hot pink-ish. Vi har en grön. Vi har en ljusrosa. Vi har en vit. Vi har en mörkare lila. Vi har en blå. Och en gul. Perfekt! Nu kör vi! Nu kör vi, målar en och ser. Det här är matt färg som jag tycker är väldigt snyggt. Tycker jag. Alltså den här färgen, den är helt underbar. Den är typ som min tröja. Alltså bara känslan av att måla. Jag älskar att måla. Kom igen, det är så härligt alltså. Man blir så glad. Och man känner sig så kreativ när man egentligen inte gör något avancerat, men det känns avancerat att måla om någonting. Man bara, oof, I did that. Så där, första
lagret är nu klart. Jag ska tvätta penseln. Så kör vi den här. Åh, vilken fin färg. Det här är solen i en färg verkligen. Åh, vilken bra färg. Den täcker ju grymt. Ja, och det här är nu den här färgen jag köpte. Panduros egna märke Matte Hobby Lack. Så jag rekommenderar det. Alltså wow, det här är liksom ett lager och det är så pigmenterat liksom. Nej men alltså jag rekommenderar verkligen att ni ska testa och måla om någonting. För det ger verkligen ett helt annat lyft. Och jag vet att Panduro har superfina sån här vintage betongfärger med typ så här puderrosa och en fin blå och sånt här. Men jag vill ha lite mer färg på grejerna så att säga. Ett lager på båda. Det här går ju så snabbt. Då tänker jag att vi ska låta dem torka lite granna. Så ska jag göra ett till lager på de här. Okej, okay. Alltså jag har ju så dåligt tålamod så vi kör. Vi kör. I just can't wait. Cause it looks so pretty and I just wanna see the finished result, you know. Okej, okay. Jag måste vänta. Den har inte torkat tillräckligt. Whoops, okej. Okay. Retreat, retreat. Jag tänker att vi drar igång med de andra då. Så nu ska jag blanda lite färger. Okej, okay, då har jag nu suttit här ett bra himla tag och blandat färger för att få liksom ja, de nyanserna helt enkelt som jag vill ha. Tänk jag ska börja med en sån här snäckvas och då vill jag att varje sån här sträckgrej är, vad heter det? En färg, jag tror att det kan bli fint. Jag kör lite på måfa här, jag tänker att jag kör rosa, gul, grön, blå, lila. Det kör vi på. Nej men jag kör väl igång då. Så får ni hänga med här på lite timelapse, så att säga. Det här kommer ta ett tag. Så där hörni, jag är klar och wow vad fint allting blev. Med den chockrosa vasen så var planen först att jag skulle försöka göra en fade mellan ljusrosa och den mörka rosa. Men jag lyckades inte, så det fick bli helt i den chockrosa färgen. Och jag, alltså jag älskade ju den, så att det blev riktigt, riktigt fint. Men jag tyckte det var så kul att göra här och dessa vaser och så fick ju verkligen ett riktigt, riktigt lyft. Och liksom så himla enkelt, för att en sån här flaska kostar liksom 40 kronor, 50 kronor liksom. Så är det bara en färg man ska göra så kostar det liksom 40 kronor att... göra om någonting liksom. Och jag vet att ni är super nyfikna på hur blev det? Resultatet, visa oss. Och absolut, här har ni det. Vaknade jag runt 3:30 av värsta smällen. För att den här lilla pojken hade nämligen vält ner min vas. Som tog över 2 timmar att måla. Tack. Så här har vi den. Bara att beställa ny och göra om. Alltså. Men hörni, om ni tyckte om den här videon som var liksom DIY, inredning och så här, ta supergärna och tryck
tummen upp så jag vet det. Och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Och ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång.